En detalj som vi sysslar med mycket i Operakällarens provkök, det är tillagning av fisk. Och just nu experimenterar vi med fisk i folie. Och här ska jag visa en av våra rätter. Fisken är vanlig torskfilé. Och för övrigt ser ni här alla ingredienserna. När champinjonerna och löken fräst en stund så lägger jag i tomaterna och persiljan. Och kryddar. Och så en lagom bit folie. Jag lägger först ett lager av grönsaksröran på foliet. Den saltade och pepprade fiskfilén. Så resten av röran. Och så viker jag ihop paketet. Lufttätt ska det vara och inte för trångt. Och nu ska det här paketet in i ugnen. Och ugnen, den är medelvarm. Och där ska det få stanna i 20 minuter. Men på film trollar vi förstås. Ser inte frestande ut. I hemmahushållet är det arbetsbesparande och praktiskt att använda sig av djupfryst fiskfilé. Det är praktiskt att laga fisk i folie. Och det har just kommit ut en broschyr i den konsten. Det här receptet kommer därifrån. Fisken saltad och pepprad. Och foliet är smort. Det räcker. Potatisen har just kokat upp och när potatisen är färdig, då är också fisken färdig. Ja, nu ska vi se. Jo, det verkar ju som om den tidsangivelsen skulle hålla.